efter att vi lagt upp all fakta så frågade jag, vill vi göra detta nu med de insatser som vi måste göra och eventuellt putta till privata pengar? Då tycks det ett helt enligt beslut att nu kör vi detta. Och det var liksom ett go i alla när vi hade fått alla fakta på bordet att nu kör vi. Men det är mycket, mycket tack vare det som har hänt både igår och idag då på media liksom på forum och sånt där, och att folk peppar. Det är inte bara pengarna utan det är kommentarerna från folk liksom att det är klart ni ska iväg, och då är det väldigt svårt att bromsa ett rullande lok. Liksom.